Hej, god dag och hallå. Jag är ganska mycket på dagen. Klockan är 12:30 och Felicia skulle vara här 11. Men sen fick jag en snap lite innan 11 och ja, då hade hon precis vaknat. Så klockan är 12:30 och hon är snart förhoppningsvis här. Och jag liksom har vaknat vid 8 för att jag behövde redigera min video som ska upp idag. För att jag hann inte redigera den igår. Och det tar liksom 4 timmar för den att exporteras till den här. Alltså, men det är också för filerna är så sjukt stora. Alltså mina filer, i och med att jag filmar med den andra kameran, så filmar jag med 4K. Och då, ja, nej men alltså, den är liksom 9000 megabyte. Alltså 9 gig är filerna på. Så det är klart att det tar lång tid. Men jag bara så här, hur? Det ska inte behöva ta så lång tid. Så jag bara, jag måste nog köpa en ny dator. Idag, jag vet egentligen inte vad vi ska göra idag. Men jag tror att vi ska åka till Bauhaus. Kolla lite på, typ, för vi ska börja fixa skrivbord. Så vi ska fixa lite med, ja, det skrivbordet. Sen kanske åka till, nu ringer Felicia här. Hallå, hallå. Hej, förlåt att jag är sen, men jag är framme om en minut. Ja. Vill jag parkera eller vill du hoppa på direkt? Jaha, jag kan hoppa in direkt. Ja, men då är jag framme snart. Ja, men då går jag bara på toa. Det finns en liten lucka här utanför så du kan bara, men ja, det är ändå inga bilar. Så du bara ställer utanför så kommer jag. Ja, jag bara ska bara gå på toa så jag är klar. Ja, okej, okay, puss. Puss. Ja, men då så. Då kommer Felicia, då ska jag bara gå på toa, så åker vi iväg. Som sagt, jag vet inte vad vi ska göra, men Bauhaus, kanske några second hand butiker, ja, sånt där. Så ni får hänga med. Hej Felicia! Hello. Välkommen! Tackar! Ja, jag trodde att Felicia skulle komma så här utan bil idag, så jag var såhär, ska jag komma till Bauhaus? Svära brädor! Ja, ska vi köpa idag? Alltså, jag tänker vi kan kolla på material. Mm. Prata med någon som finns. Ja, exakt, typ såhär, för jag tänker, du ska ju ha den träfärgen, va? Eller hur? Ja. Du ska inte måla och hålla på. Nej. Nej, för då kan man ju fråga dem så här, vad rekommenderar ni? Vi ska inte måla, nej. Vi ska bara ha det här som skrivbord. Ja. Så att det blir nej, vi hade inte samma frisyr. Men båda har så här någonting, jag har en klämma, du har det torr. Jag hann inte busa mig igår, men. Fast jag tycker det är så brun ut, ja men. Ja. Men ja, så först ska vi då till Bauhaus. Och sen ja, sen vet jag inte vad vi ska göra. Nej, vi kan ju kolla lite, alltså vi Sickla. Mm, just de är ju ganska fina butiker. Alltså Sickla Köpkvarter. Jag var där igår. Mm. Nu ska vi se om jag kan köra rätt. Gud, jag ska bli så nervös. Ja, det är ju läskigt med vänstersvängar. Okej, vänta, nu är det dit. Gustavsberg. Ja, precis. Mot Hammarby Sjöstad. Ja, nej men så vi får se hur det ser ut på Bauhaus. Jag gjorde en liten ritning. Det är så bra. På mitt skrivbord. Men alltså jag bara såhär, den ska vara 120 där och 120 där och så ska de sitta ihop i mitten. Det är det, liksom de preferenserna jag har. Men har du nu tagit alltså i åtanke att du ska ha ringlighten typ? Nej, du har, nej. Du köper en sån här regler, ja. Eller som man bara kan fästa. Men jag tänker, ja precis. Och, men vad är det som gör att du vill bygga då? Alltså kan du inte ha vanlig? Eller men vill det du finns bara... inga fina hörn nej. Skrivbord. Nej, det är sant. Det är sant. Och det känns coolt att ha ett eget och inte från Ikea typ. Ja, det jag tänkte. Alltså om du skulle anpassa just till ringlighten. Nej, utan det är bara för att det inte finns någonting i mina mått. Eller i och med att jag måste ha ganska djupt också. I och med att det ska få plats i spegel. Nej, och ett stativ för kameran. Vänta, vad ska du ha för spegel då? Den har jag köpt. Jaha, du ska ha den lilla. Ja, exakt. Mm. För att jag hittar ingen som är högre. Nej, jag tänkte så här, gud, jag tänkte att du skulle sätta på väggen, men där skulle jag ha hyllor och så. Exakt. Ja. Smart. Kul! Så, den här extremt långa kappan. Visste du att Ivy Rebel har gått i kamp? Ja, jag vet, jag läste det. Men det kan inte vara lätt. Nej. Snygga byxor. Alltså, jag är förvånad över att de här är så långa. Så fina. Mm. Det är inte riktigt mina färger än. Inte än. Wow. Är det under konstruktion? Ja. Mm. Vad är min färg då? Ingen av de här va? Alltså, eller, möjligtvis den. Men ändå inte helt rätt. Det är lite mer den som ligger där. Ja, exakt. Det som hänger där. Ja. Då ska vi kolla på fiskar. Finns det ens någon inredningsmänniska som har ett akvarium hemma? Nej, men tänk om man hade haft en jättefin skål och sen så här färgglada. Ah,
hade ju varit coolt. Miniabborre. Oj. Ja, som sagt, jag har ju växt upp med fiskar. Det var ju inte jättespännande om jag ska vara helt ärlig. Jag tycker det är jag tror jag bara vill ha någon ljud. Ja, jag får upp så mycket så här hundvideos på TikTok. Och de är så glada när de kommer hem liksom. Det är fint. Okej, det blir inga fiskar. Nej, ingen fisk idag. Okej, alltså vi gick in på sova. För jag sa just det, jag måste ju köpa en ny säng snart. För att jag har ju 1,05 och det är ju lite för litet. Så ja, så det visade sig. Eller visade sig, och så sa jag så, ja, jag vill ha en 1,40. Inte för dyr, gärna. Vad var det, kontinentalsäng och tempura. Nej, tempura. Det är sushi. Det är sushi. Men det var så, antingen kan man ju ha liksom en själva stommen och sen en madrass och sen en till madrass eller någonting. Eller så har man inte den här madrassen mellan, då blir det lite billigare. Och jag tog ju den billigare såklart. Så ja, nu har jag testat ut en säng som jag bara, ja, men det här känns ju bra. Så får vi se, jag ska gå hem och bara, pappa, är det här en rimlig summa för en säng? Ja, och sen så kanske jag, ja, lär ju inte beställa den här och åka till Sickla. Kanske till Lena eller något där. Jag var dock väldigt duktig. Ja, det var lite synd, för hon hade säkert fått lite provision om hon. Men ja, det här är lite åt rätt. För du tänker väl mer sån här ljus trä. Ja, och inte så mörkt. Nej. Ja, det här är perfekt. Alltså färgen. Ja. Ska vi fråga någon? Jag ska bara här. Du förklarar. Jag vill ha ett skrivbord. Jag vill göra det i skrivbord. Ja. Ett ljust. Hur går man tillväga? Vad skulle du rekommendera? Vad är det jag ska kolla? Jag tycker fortsättning fram. Mm. Så hela den här plankan ska vi köpa då? Inte idag, men en annan gång med pappa då, ja, kanske? Åh, herregud. Nej. Det blir så coolt. Egentligen hade det varit så coolt med svarta ben. Men jag har ingenting svart liksom. Men tänk dig de som du har kollat på hyllorna som är lite ton i ton. Alltså så snyggt. Alltså kommer så unikt skrivbord. Och fatta den här om du har ringlighten på också. Alltså det kommer bli ännu ljusare och snyggare. Jag tycker om det. Då har vi svart den. Ask. Gud vad nice. Då vet du ju också. Och att hela den här räcker. Ja. Hej allihopa och välkomna till en ny vlogg. Gud. Välkomna till en ny vlogg. Alltså jag har precis haft en arbetsintervju på engelska. Så det var ju så där. Alltså jag var så nervös. Jag har inte pratat engelska på typ 4 år. Eller pratade lite bland med min syrras kille som är britt liksom. Men alltså så här professionellt har man inte gjort på väldigt lång tid. Men det kändes bra. För sista halvtimmen så här, innan intervjun var, så satt jag bara och pratade med mig själv. Så det gjorde ju saken lite lättare. Och så kollade jag upp så här, men gud, vilka ord kan jag inte? Så jag skrev liksom en lista. Bara så här, contribute betyder bidra. Quality, egenskap. Target group. Evolving. Experience. Så då hade man ju liksom lite koll. Men ja, så jag berättade liksom om mig själv och min arbetslivserfarenhet. Så jag får veta att nästa vecka hur det går. Om jag kommer att få gå vidare till nästa steg. Men jag har inte berättat än att jag bara kan jobba 75%. Ja, jag ska idag åka och handla en skohylla. Jag ska handla ett skrivbord. Ben och bänkskiva. Ska jag handla idag. Jag kollade vad det kostade att göra en bänkskiva på IKEA. Alltså bara säga, jag vill ha det här. I och med att jag ska ha hörnskrivbord, alltså i det här hörnet. Så vore det ju skönt om man bara kunde få en skiva som var så. Men jag kollade på IKEA vad det skulle kosta. 4968. Nej men alltså, det är så dyrt. Så jag lär ju behöva köpa på Bauhaus. Och så får jag klistra ihop dem eller någonting. Jag får fråga.
hur sätter jag upp det här skrivbordet. Sen tänker jag att jag köper ben på IKEA. Så är det, alltså jag ska köpa en skohylla också. Ja, en skohylla och sen lite lådor till den där. Men ja, så det ska jag göra idag. Så ni får hänga med på det kaoset. För att alltså jag är så trött på det här hörnet. Det är i alla fall vad som kommer hända nu. Nu har det blivit manuellt fokus här. Så mamma kommer snart, så åker vi till Kungens Kurva och IKEA och Bauhaus. Då var sängen bäddad. Ja, men alltså jag har så tråkiga kläder på mig. Men man ska ändå ha ytterkläder. Vem orkar ha på sig fina saker? Det här är bara på byxor från Gina Tricot, helt raka. Men jättesköna, sitter inte åt någonstans. Så himla sexiga byxor. Sen har vi någon random grå. Alltså den ser så jäkla sliten ut. Alltså man kanske borde byta. Man har ju ändå några fina tröjor där borta. Jag längtar tills jag kan byta ut det här och ha klänningar här. Längtar inte ni också? Dock ska det här inte vara där. Den ska hänga från taket. Någon stång här. Där eller där eller sådär. Men ja, okej, jag ska byta tröja. Jag lovar, jag ska byta tröja nu. Den här är ju lite trendigare än den förra. Så vi kör den. Den här är från Nike tror jag. Jättegammal. Så använder jag mig utav Kajas parfym. La Nuit. Älskar den. Örhängen. Kanske det är nice att ha. Man har ju inte det så ofta när man bara är hemma. Åh. Vi tar de här. Det här är ett par från Safira. Ni hade ett samarbete med dem. Lite för bra ljus. Men ja. Så ser de ut. Jättefina. Då har vi jackan för idag. Då åker vi. Så här ska det då vara en skohylla. Så att jag slipper ha det här kaoset liksom. Nej men det går inte. Längtar. De har även sova här så jag tänker att jag ska gå in och beställa min säng. Betalar man den nu? Direkt? Eller betalar man den när man har fått den? En handpenning. Då var en säng beställd. En 1,40. Så man slipper sova i en barnsäng. Och ja, med ben och madrass och in. Så att de bär in den i mitt sovrum. Det är ju väldigt skönt att jag slipper göra det själv. Ja, så det blir jätteroligt när den kommer. Då var vi på IKEA igen. Yes, vad kul. Sådär, lax och potatis tog jag. Så jag använde mig av för en cork på MAC läppenna och sen Kajas No Drama. Vi kollade ju på ben och hooch, men alltså ingenting finns i lager. Så jag bara okej, jag måste beställa till, alltså hem istället. Och det är kanske är värt att slippa åka hit varje gång och det är alltid slut. Så jag, men det var inte bara därför jag liksom drog hit. Men nu vet jag att i alla fall skostället finns i lager. Men ja. Sådär. Hittat den. Då har vi kommit till Bauhaus igen då. Så nu ska vi se hur det går att göra ett skrivbord. Om jag kan klara det själv. Förmodligen inte. Men ja, det hade ju varit trevligt. Här har vi plankan. Yes. Där är min plankan. Här har vi då plankorna. Och sen sätter man fast med de där grejerna. Spännande. Så vi burit in allting. Där är grön. Och där är de. Herregud. Jag hatar att bära saker. Det känns ändå bra. Det är väldigt djupt.
frågan är, det här kanske blir lite konstigt. Var ska jag sitta liksom? Det är att jag får sitta här. Så vi bytte ut alltså skivan. Här är den som vi egentligen skulle ha. Men jag bytte den till det som blev över. Och det här är ju mycket bättre. Grejen är, alltså den måste vara så här djup. För att den här som jag hade innan. Den är 50. Och det här är djup 63. Så det måste vara så här. Den känns stor och klumpig. Men ja, vi hoppas att det blir bra. Jag ser inte hur man annars kan göra det. Om den här skulle vara ännu smalare. Fast då blir det inte bra med hutchen. Så. Det här är ju maximala vi kan göra. Frågan är om jag kommer klara av att bygga den här skohyllan idag. Då gör vi lite carbonara. Wow. Och jag köpte hem såna här från IKEA. Och jag hade ju förut en grej där, men ja. Så jag tänker att de här är ändå typ snart döda, så vi ersätter den. Vi flyttar på denna. Jag vet inte, jag vet att den är typ den. Ställer. Så. Jag är inte helt nöjd, men det får vara så här för nu i alla fall. Då tänkte jag sätta igång med den där. Åh, alltså det här kommer gå fruktansvärt. Det fattar ni. Åh gud, den är så jäkla tung. Alltså. Ja. Jag har liksom redan. Ja, fasiken. Nu har man öppnat det här. Nu kan man ju inte göra någonting. Sätt igång. Oh my god. Kolla, det händer grejer. Då har jag byggt den här. Den här är där man ska fälla ut liksom härifrån för då lägga i skorna. Så det har jag lyckats med. Jag tror att jag tog en för stor spik. Så det ska absolut inte se ut. Nej men alltså, eller skruv. Vi har hittat inte de andra skruvarna. Åh nej. Ser ni? Man kommer nog inte tänka på det, men alltså. Ja, jag har ändå lyckats med den här. Det är ändå helt sjukt. Så himla fin. Dagen är här när vi äntligen ska bygga upp mitt skrivbord. Jag köpte plankor som ni såg i senaste klippet. Men idag så ska vi åka och köpa ben, tyvärr på Bauhaus. För att det är slut på IKEA. Så det är slut över, alltså pandemin har förstört mycket. Och därav produktionen av saker på IKEA. Så allting är slut. Så vi ska bygga då hörnskrivbord idag. Får den här på plats. Eller jag vet inte. Vi tar en sak i sänder. Men så mamma och pappa kommer upp och hämta mig snart. Alltså vad hade jag gjort utan mina föräldrar? Alltså ingenting. Den här lägenheten hade inte varit någonting utan alla runt omkring mig. Mina vänner, mamma och pappa. Så ja. Ja, de kommer snart. Så vi ses på Bauhaus. Ja, de är där borta. Så, då fanns det två olika ben. Antingen en sån här stort, brett, fett ben. Eller en lite smalare. Så vi kör på det smalare. Så nu ska vi då välja, eller pappa har då fått hjälp med vilken spik han ska ta. Så sex ben. Förlåt, skruv. Det står skruv överallt här. Ja, så sex stycken sådana blir det. Gud vad roligt. Då står den här, men den är lite för. Vi ska inte ha den här jag ska inte ha den här spegeln, men. Ja, det här blir svinbra. Så nu ska vi sätta igång med det här. Ska jag placera ut plankorna, eller som de ska vara, eller? Ja, vi börjar med att läsa så borde så. Ja. Två. Då har han tyckte tre, så jag antar tre. Då har vi ritat upp liksom vart varje skruv ska vara. Ja, vi kom ju då på en sak. Alltså, det är inte pappa som är kort här utan det är benen som är för långa. Vi var alltså på Bauhaus och jag bara såhär, ja men vi måste ha 70 ben. Vi såg en
ett par feta som var justerbara, och ett par smala, alltså de här. Och ja, sen tänkte vi inte mer på det. Sen så ställde vi bordet upp och bara, men gud vad högt det är. Och så mät vi benen. Då har vi tagit 90 ben istället för 70 ben. Så då blir det ju, det är som en barnisk här liksom. Och det är inte det jag ska göra här. Så vi måste skruva ur bena. Ja, ja, det är fantastiskt. Bra pappa. Bra Johanna. Bra Johanna. Bra Johanna. Då, japp, då blir vi inte klara idag. Så. Då fick vi upp den här i alla fall. Snyggt. Då var vi här dag 2. Nya ben. Ja. Att det ska ta sån tid. De har publicerat en ny video. Ja. Vad mysigt. Eller hur? Japp. Yep. Vems linne är det där? Motis. Ska hon inte ha använt längre. Åh, hjälp. Vad obehagligt. Och den använder du till att olja in bord. Mm. Har du en sax? Åh, herregud. Men det här kommer göra att det ser mörkare ut eller, och glansigare, eller vad kommer göra? Och framförallt du får en, yta. Så du inte får det svårt för täck. Du får det fläcka, så du kan få det avstötande. Shiny! Så nu är den betydligt mycket mörkare. Men förhoppningsvis så kommer den att ljusna. Pappa berättade alltså att det han torkade med, eller la på olja med, den kan jag själv antända. Så han bara, det är viktigt att blöta den. Jag bara, kan den själv antändas? Alltså så läskigt. Men alltså jag ska torka av det här imorgon. Och sen ska det väl torka lite till antar jag. Så vi ses imorgon då. Så. Så tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Det är så mycket som kommer behöva göras på de här väggarna. Ja, jag tror att den här vloggen blir lite rörig i och med att så här, jag hoppar fram och tillbaka från så här, 5 olika gånger. Men det här var då slutresultatet. Men det känns svinbra. Så vi hörs i nästa video. Hejdå.